Hallå, hallå där. Då är vi tillbaka här från Team Anticatch. I alla fall jag här då. Blir ingen fiskevideo nu, utan jag tänkte bara säga att vi kommer starta en Facebook-kanal. Vi har redan ett Instagram-konto. För er som är intresserade. Och vi kommer posta lite där. Vår tanke är att så småningom även ha lite tävlingar i vårt Facebook-konto. Vi heter... såklart samma sak där, Team Anticatch. Nu är det fortfarande... den här veckan kommer i alla fall jag eventuellt få en leverans av en fiskebåt jag har köpt. Kommer såklart komma ut på kanalen. Och så småningom så blir det en premiärtur med den. Så får vi se om jag lyckas fånga någonting eller inte. Man vet ju aldrig. Hur som helst, det här var ett litet kort klipp bara för er, så att ni som följer oss vet att vi har startat ett Instagram-konto, en Facebook-sida, och vi planerar en massa spännande där med diverse tävlingar, eventuellt lite smått och gott kommer nog komma ut där lite då och då. Så håll gärna utkikt, prenumerera på oss och... vi ses. Ha det.